Varmt välkomna till Kodsnack avsnitt 401,5, tillika avsnitt 117 av Spelskaparna. Allas vår Slack-kompis Jona tog inte bara tag i att arrangera Kodsnacks femte spelsylt, han såg dessutom till att spela in en jättetrevlig diskussion om några av spelen. Så här kommer ett avsnitt där Jona, Christian, Therese och Adam diskuterar Snowblazer, Alice i Överkalix och Oh Dear. Och givetvis finns det länkar i avsnittsinfon till alla spelen och mycket mer. Nog snackat från mig. Håll till godo. Vi är Spelskaparna. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Spel på djupet. Spel på djupet. I dagens avsnitt har jag med mig några av deltagarna från Kodsnacks spelsylt 5, Norrland. Ett game jam jag anordnade i höstas. Vi kommer att prata om spel som Alice i Överkalix, Snowblazer och Oh Dear. Alla spel med riktigt mysig Norrlandskänsla. Speciellt för dagens avsnitt är att det kommer att sändas på både Spelskaparna och Kodsnack. Och har du bara lyssnat på den ena rekommenderar jag att du kollar upp den andra, då båda är riktigt bra poddar. Och med oss idag har jag Christian, Adam och Therese. Och jag heter Jona Ekenberg. Först skulle jag vilja fråga er, vi kan börja, vi kör uppifrån och ner helt enkelt. Christian, har du varit med i ett Game Jam tidigare? Jag har kört en gång tidigare gjort. Jag tror att det var förra årets Game Jam. Eller om det var 2 år sedan, jag minns inte riktigt. Men det var i princip första gången som jag provade att utveckla spel då, i Lua och Love 2, det tror jag kallas. Vilket Game Jam var det? Minns du det? Ja, det var ju också spelsylt då. Så antingen 1 eller 2 år sedan. Just det, ja, vad roligt. Jag är extra glad att du ville komma tillbaka också. Då kan det inte ha varit allt för hemskt. Ja, det känns hemmatrevligt liksom så här. Bekvämt och kul att man körde om och om igen så flera år i rad. Ja, det har ju blivit några gånger nu. Det här var ju femte omgången. Just det, kan vara värt att nämna. Formatet på just den här spelsylten då är att vi kör 2 veckor och tanken är inte att man ska jobba liksom 24 timmar per dag utan kanske snarare 2 timmar per dag. Och temat för den här omgången var Norrland. Adam, har du varit med på något Game Jam innan? Nej, det har jag inte. Jag har inte hållit på någonting egentligen med spelutveckling tidigare, utan när jag såg att det här temat postades så var jag väldigt sugen på att hänga på. Och så var jag sugen på att testa ett nytt språk och så också, så jag kände att nej, men det blir kul. Levde du upp till dina förväntningar, språket och kuligheten? Ja, det är ju en helt annat sätt att utveckla nästan än det som jag gör till vardags, men det var väldigt kul att bara kunna göra precis som man vill. Det viktiga är vad som syns och inte hur allting hänger ihop. När du säger hänger ihop, tänker du på alltså kodstruktur och sådana saker? Eller? Ja, hur fint det är kodat. Det spelar ingen roll så länge det fungerar och beter sig som man vill. Just det. Det känns som det kan ta ett tag att lära sig det om man kommer från utvecklingshållet. Och speciellt på ett game jam där man verkligen bara ska trycka ihop något. Therese, har du varit med på något game jam innan? Ja, jag var med på, det första jag var med på var spelsylt också, Kodsnack spelsylt för 1 år sedan. Det kan ha varit omgång 3. Då körde vi Love och Lua. Och då var jag med för att jag tyckte att formatet passade väldigt bra. 2 veckor och att man kan koda lite grann varje dag. Och sen se vad man får ihop på de 2 veckorna. Så det var mitt första. Sen testade jag samma år och var med på Ludum Dare, eller hur det uttalas, där man ska göra ett spel på 24 timmar. Det var kul. Jag fick inte ihop så mycket med det. Det var kul att vara med. Sen är det här mitt tredje som jag är med på. Just det. Ja, jag minns, jag tror den du var med på innan var väl under, vad heter den, under ytan eller på djupet eller något sånt. Ja, exakt. Underwater, eller vad temat då? Ja, jag minns just att du hade gjort ett pusselspel. Jag tyckte det var väldigt mysigt. Ja, jag minns att jag bestämde mig eftersom det var det första game jammet jag var med i den gången.
så vill jag ta bort all rörelse, all fysisk, om man säger att ingen spelare som rörde sig i någonting, för att jag ville göra det så enkelt som möjligt att bara slutföra ett spel. Så då gjorde jag något slags labyrintspel där spelaren flyttade i hack om 10 pixlar för att bara kunna göra färdigt ett spel. Den här gången hade jag ett annat approach. Då var jag mer så här, det spelar ingen roll om det blir färdigt, jag vill bara ha kul och utforska lite grann. Så. Hade du hellre velat ändra på strukturen? Jag tänker på första du körde. Att så här, nu kör jag det här bara för att ha kul. Spelar roll om det blir färdigt eller inte? Jag var nog så nöjd över att göra ett färdigt spel. Så, sen är det klart, då använde jag någon annans grafik och någon annans musik. Så det hade väl snarare varit kul kanske att testa på att göra, våga göra lite själv. För då tänker jag att vi kan ju börja med ditt spel, Therese. Vad hette ditt spel? Alice i Överkalix hette mitt spel. Och om du kunde beskriva vad man gör i spelet, hur skulle du beskriva det då? Ja, vad ska man säga? Äventyrsspel, RPG. Man går omkring. Ett av spelen jag verkligen gillar är Zelda 3. Jag vill inte dra liknelser för det är så långt ifrån, men bara för att beskriva vilket slags spel det är. Man går omkring i en skogsmiljö för det mesta och försöker hitta lite gadgets som gör att man kan komma vidare i spelet. Jag tycker inte det var en så långt borta jämförelse. Det var nog det första jag tänkte på när jag körde spelet. Jag tyckte det var kul också att om man tänker sig lite det formatet att man samlar föremål för att ta sig till nästa område. Men att föremålen var så tematiskt passande. Just först att man på massa myggor som man inte kan ta sig förbi. Men så, eller förlåt, man stöter på myggor som man kan ta sig förbi men man kan inte slå bort dem. Och man tappar liv om de kommer nära en. Och dessutom är de aggressiva. Men senare kanske man stöter på en björn till exempel och den är inte alls lika aggressiv så den är lättare att bara gå förbi. Men sen efter ett tag då så lyckas man leta upp en flugsmälla och helt plötsligt så har ju myggorna ingen chans längre. Jag tyckte det var kul både tematiskt men också den känslan av progression att först är jag helt maktlös men nu kan jag åtminstone besegra myggorna men kan inte slå på björnar med flugsmällan. Ja, jag tror det kom lite grann eftersom, för jag hade ingen klar spelidé när jag började med det här, utan jag ville mest ha kul. Så det hittade på lite allt eftersom faktiskt, att först bara myggor, Norrland, ja, en myggsmälla som inte existerar väl inte i verkligheten, en myggsmälla, men flugsmälla. Så byggde jag på lite grann eftersom faktiskt, att det vore ju kul med något till någon till mobb så kom väl björnen till tror jag som ett andra moment. Och då var men då kan man ju inte ha myggsmällan. Då behöver man något annat så det är ett svärd. Just det. Om vi tar Christian, vad tyckte du om Alice i Överkalix? Min första spontana tanke när jag spelade var väl att det var en otroligt mysig känsla. Det kändes som att det var ganska så lätt att ta sig in i, det var väl en familjär känsla och så. Så jag tyckte det var supermysigt spel. Och alltså jag kan ju bara hålla med om det här med den här själva progressionen och så. Så jag tyckte det var jättetrevligt. Jag tyckte det var väldigt så här, det kändes imponerande baserat på tiden som man hade till förfogande och att det var ändå så här. Det var ändå ganska så avskalat med tid. Några timmar om dagen. Det känns ganska välgjort för den korta tiden. Jag håller med om det som du säger också. Sen så tycker jag att det var väldigt mysigt. Både med det här hur det presenteras. Att man ska gå och hälsa på grannen. Med de här oändliga avstånden som är i Norrland. Och så blir det lite spoiler när man kommer fram till det antiklimatiska slutet där. När grannen hälsar på en. Bara kort och koncist. Hej, ska du ha kaffekask? Jag tyckte det fanns någon skön känsla av, vad ska man säga?
Det kändes så naturligt på något sätt med, ja, man går omkring i skogen och bara, här är det is, det kan man inte ta sig över utan skridskor. Jag fick lite känslan av att det ändå var en plats man befann sig på. För mig så var det liksom lite som att man, nästan som att man berättar en saga för ett barn. Eller så. Det var ganska så, jag vet inte hur man ska förklara, men så här, det känns som att det är någonting som, om jag själv får barn så skulle det kunna vara någonting som man antingen gör tillsammans med dem eller så här, berättar en historia som är typ i det här formatet eller någonting. Jag tyckte det var jättemysigt. Jag har ju faktiskt två barn som dessutom har speltestat under tidens gång. Kommit med förslag på förbättringar. Ett regnbågssvärd var önskat bland annat av fyraåringen, men det blev det inte. Det bara, nej, budgeten tillåter inte det här. Exakt. Vad tyckte du, Adam? Ja, men jag tycker att det var väldigt mysigt och det var ju som drog in en i det. Så att jag hade inte så mycket tid när jag skulle speltesta det, men det var som indragen och kunde inte sluta förrän jag var klar. Jag var tvungen att gå igenom det. Det var som trollband mig lite grann. Och jag håller med om det här, om den här progressionen i, jag menar, hur det gick från myggor till björnar och att man behövde de här nya, låste upp de nya områdena på ett naturligt sätt. Det var inte krystat på något sätt, tyckte jag. Så det var en mysig spelupplevelse. Det som jag tänkte på, om jag ska säga någonting negativt om det, och det är återigen som sagt bara med om det fanns mer tid och den sortens grejer, det var att jag tyckte musiken hade mysig känsla. Men det kändes som den hade potential att kunna göras mer catchy, eller om man ska säga, för att nå upp till samma nivå som grafiken och gameplayet. Vad kul att du säger. Jag var så nöjd med musiken för att jag hade gjort den själv. Och men så här, jag gör ju inte musik annars, så jag var så nöjd att jag fick ut den ringa. Men den loopar ju om och om igen. Just det. Det är det. Jag tycker verkligen musiken förmedlade en känsla som stämde väldigt bra med spelet. Det här är mer verkligen på petitess-nivå. Ja, nej, men jag förstår det absolut. Men du sa att du har inte gjort musik innan. Nej, det har jag inte gjort. Så om man säger, jag var väl mer nöjd över musiken, att jag fick ut en slinga, så att du klickade i soundtrap och fick ut en slinga, än hur själva, alltså fantastisk musiken var. Snarare det jag ville säga. Jag vet inte hur soundtrap fungerar. Antingen kan man spela på tangentbordet som en piano, eller så kan man sitta in och klicka in noter i ett notsystem, och det var det jag gjorde, så att jag klickade på notlinjer, var jag ville ha tonerna. Ja, okej. Det är ju väldigt ambitiöst att göra musiken själv. Jag kan ju säga att jag har ju ärligt stulit musik från sån här free-to-use-aktig sida. Hade jag haft mer tid så hade jag definitivt velat försöka på med det själv. Det kanske är någonting man ska kika på, just och kunna knoppa upp någonting på egen hand. Det hade ju varit magiskt att kunna göra det. Ja, men det är lite kul. Ja, det var imponerande att du hann med allt det där. Ja, det kändes som ditt spel var ju bland de större också. Det fanns mycket att upptäcka. Ja, men jag tittade på lite tutorials veckan innan spelsylten började. Så jag provade att göra en, till exempel en pixelgubbe själv. Och den såg ju, nej, den var helt horribel. Så då tittade jag på en liten, alltså en timmes tutorial hur man gör pixelgrafik. Så gjorde jag den gubben i spelet, Alice. Så anledningen till att spelet heter just Alice i Överkalix var att sparade jag ner den gubben som Alice. Och sen fick den arbetsnamnet Alice i Överkalix. Just för att jag är född på orten Överkalix. Och sen kom jag inte på något bättre namn, så då fick namnet följa med. Ja, okej. Jag tänkte ju på att det var någon slags medveten referens till Alice i Underlandet. Ja, men lite. Alltså jag gillar Alice i Underlandet, så det kanske är därför jag sparade ner den figuren som Alice. Så sen var den bara, okej, Alice i Underlandet. Ja, Alice i Överkalix får det väl bli då. Så det var väl inte från början, men det blev väl det faktiskt. Just det. Christian, vilket spel gjorde du?
Jag gjorde ett spel som heter Oh Dear, vilket i princip är en slags sån här endless runner-spel med huvudkaraktären är en ren. Och man ska då hoppa på plattformar och undvika snögubbar, alternativt försöka så här, dasha igenom dem. Försöka få så höga poäng som möjligt. Just det, man fick bonuspoäng för att snurra igenom snögubben också. Precis, och några polare till mig som provade spelet. Jag skapade spelet i Unity, och man kan få med en hel del så här gratis grejer på köpet där, som typ fysik och lite så. Och så var det någon som provade och sa att just det här med att att renen, om man råkar sätta i en sån här kant på plattformen och sånt, så börjar ju renen snurra som tusan. Och då tyckte det var en jättekul grej. Och så la jag till ett sätt för att då räkna om man gör så här fulla varv. Så du får bonuspoäng om du snurrar varv också. Det blev en grej av en bugg nästan, kan man säga. Vad häftigt att du ändå hann med det under tiden på sylten. Mm. Ja, det är ganska så trevligt faktiskt att jobba med Unity, speciellt om man har provat det någon gång tidigare, om man har kikat på det eller kollat på tutorials eller så tidigare, för att det är ganska så smutt med deras fysiksystem och kollisionssystem och sånt, så det är ganska trevligt. Jag såg att du, Therese, körde med Godot, right? Ja, jag körde med Godot. Testade det för första gången. Just det. Jag har faktiskt kollat på lite tutorials på det. Hade jag känt mig lite modigare, så hade jag velat prova det också. Kanske kan bli nästa gång. Ja, men jag tyckte att Godot var ganska lite så här inkörning att komma in och just veta vilken nod man ska använda. För det är, ja, när man ska ha en static eller en 3D-nod och sådär. Men när man väl hade kommit in i det så gick det väldigt fort att vidareutveckla, tyckte jag. Så jag tyckte det var ganska trevligt. Just det. Det känns som att, alltså, spontant får man ju känslan kanske, eller jag får känslan av att det är ganska så likt just Unity och Godot, men det kanske inte alls är så när man väl provar på det. Det känns ganska så snarlikt i alla fall. Ja, jag har inte testat Unity, men jag har också den känslan att det ska vara ganska snarlikt. Vet någon annan om de är lika? Jag har inte testat Godot ordentligt, så jag kan inte säga något om det. Har du testat båda, Adam? Hej. Jag har bara kollat lite grann på Unity och lite grann kort på Godot. Jag tyckte Godot kändes trevligare, men mest kanske utifrån licensieringen och så i det. Och att inte krascha hela tiden på datorn. Just det. Ja, det är ju kanske värt att nämna, om någon lyssnare inte känner till Godot, så är det en open source spelmotor som verkar vinna popularitet mest hela tiden. Adam, vad tyckte du om Oh Dear? Jag fick väldigt tydliga flashback till Robot Unicorn Attack. Går inte att spela en endless runner utan att få erasure i huvudet. Ja, det fanns ju någon tanke där. Ja, men det var också så här mysigt, och det var väldigt lätt att komma in i, och sen så där, som du säger, det blev väldigt komiskt när renen började spinna. Det är lite svårt att kontrollera, jag är inte så bra på endless runners, så det, jag fick inte så höga poäng, men ja, det var ett så här väldigt tydligt koncept, och så jag tycker att det höll ihop det. Jag kan bara hålla med om snurra omkring biten. Jag tyckte det bar hela spelet. Det var kul att snurra omkring. Ja, det var en kul grej att kunna ha med faktiskt. Det var ju som sagt inte planerat från början kanske. Men... Therese, vad tyckte du om Oh Dear? Jag tyckte det var väldigt roligt och glatt spel. Man blev glad och startade och höra musiken och se grafiken. Och ganska skönt med ett sånt bara endless köra på spel. Och sen, som ni sa, det var en stor bonus att renen snurrade runt och man sprang på frambenen, på ryggen, på extra kryddan till spelet. Så bra jobbat! Tack. Adam, vilket spel gjorde du?
Jag gjorde Snowblazer. Direkt jag såg temat så tänkte jag att ja, men Norrland, det man gör det är att skotta snö. Det är det jag har gjort hela min uppväxt och det är det jag gör varje gång jag hos mina föräldrar. De bor på en kulle utanför Östersund och det blåser och det ligger alltid snö så det går inte att komma ut med bilen. Så får man skotta en timme tills man är ute vid vägen. Men så jag ville göra en sån här ja, men tap liknande. Jag menar, jag har säkert spelat sådana mobilspel där man tappar och så ska det. Så man ska hålla garageuppfarten ren. Från snö. Och när jag då skulle spåna vad det skulle heta så kom jag inte riktigt på någonting och sen så började jag tänka vilka spel jag gillar och Soulblazer har ju varit en haft en stor plats under min uppväxt. Så då kom jag ju på att ja, det är ju Snowblazer det här ska heta. Så då engagerade jag min kusin som skrev musiken till det. Så det är väl de sakerna som jag tycker jag har lyckats bäst med. Namnet och att få till bra musik i det. Som påminner väldigt mycket om introtemat i Snowblazer. Soulblazer. Och sen då när det snöar så lägger sig snön i olika lager. Och sen när det väl har då blivit is så går det inte att få bort det. Och när allting är is så har man förlorat. Det tar ganska lång tid innan man förlorar det här spelet. Så det var väl en av de sakerna som jag bråkade mest med var att få till att saker renderades ut i rätt nivå så att det skulle, inte skulle bli konstiga kanter och glitchar i snölagren. För att beskriva något steg till för lyssnaren då, som definitivt också borde testa spelet. Det är ju att det är som ett rutnät sett uppifrån där det först är tom mark, eller ja, det finns ett hus och så runt omkring då. Men själva spelplanen är tom mark och så snöar så kommer snö och över tid så fryser snön till is. Ja, precis. Och när snön lägger sig så bildas det olika lager då. Måste man trycka på rutorna för att skotta bort snön. Yes. Christian, vad tyckte du om Snowblazer? Jag kan ju ärligt säga att jag aldrig spelat Soulblazer. Däremot så gjorde jag en snabb googling nu och alltså själva grafiken och introt och allting, det är ju väldigt så här magiskt. Det är ju väldigt så här, om man bara jämför det så är det är väldigt mycket, vad kallas det för, homage. Ja, precis. Det var min tanke. Ja, det är ju helt fantastiskt. Och musiken är ju super, verkligen. Det är ju lyx att kunna ha sån kontakt med någon som kan skriva musik åt en eller tillsammans med en. Så jag tycker själva upplevelsen och så när man startar igång spelet och allting, det är ju jätte, verkligen så här top notch. Jag tycker också att det känns som att det är ganska skönt att bara så här. Man har ju tankat PK och klickspel till telefonen bara för att liksom ödsla tid eller så. Eller bara för att döda någon 10 minuter eller så. Det är jätteskönt att bara komma in och bara starta igång och klicka runt. Och alla vet ju hur kul det är att skotta snö så att... Så det var nice, det var kul. Det hade ju varit kul att skotta snö om allt som krävdes var bara en tap för att ta bort. Ja, precis. Vad tyckte du om Snowblazer, Therese? Det var fantastiskt intro. Den musiken och grafiken i början. Det var jättehärligt att starta spelet. Och sen påminner det mig lite om så här, själva snöskottningen kom nästan att tänka på de här Game & Watch, eller vad de heter. Ni vet, de här små spelen som fanns innan Nintendo, allt de här handhållna. Det skulle nästan passa, nu kan man ju inte peka på de skärmarna, men lite grann samma stil så att man gör något i ett rutnät. Jättekul spel är det, att komma på den och sen att just att snön blir i fler lager. Man är lite stressad när den börjar frysa på, när man märker att snart fryser den till is. Man kan spela rätt så länge, märkte jag, innan det går dåligt. Men jag kan säga, jag hade ju som plan så att alltid sluta med någonting som man kunde skicka in som en submission till spelsylten. Så att jag såg alltid till att det gick att så här, förlora eller på något sätt att det fanns någon, att det var färdigt i slutet på dagen ifall jag inte skulle ha mer tid senare på veckan. Just det. Ja, det tycker jag låter smart.
Hur kändes det? Var det svårt att jobba på det sättet, tyckte du? Ja, lite grann. Det var ju väldigt många saker som jag skulle vilja ha gjort. Jag skulle gärna vilja haft att snön kom mer intensivt allt eftersom, att det gick snabbare och kanske att man kunde få något verktyg eller någonting för att kunna skotta mer effektivt eller få någon specialare som kunde ta bort is eller att det skulle komma en plogbil och slå upp en stor plogvall framför uppfarten eller sådana saker. Men det var ju så hela tiden som ett fokus på att hinna göra någonting som vart klart var det viktigaste för mig i det här jämen. Alltså, som att alltid kunna vara i chippigt läge i slutet på dagen. Ja, så här i efterhand, hade du, om du vet att det du vet idag, hade du valt att göra på ett annat sätt? Nej, jag tror inte det, utan jag hade nog valt att göra samma sak, för det känns ändå bättre att kunna ha någonting som funkar att spela och som är ganska tydligt istället för någonting som är lite halvtrasigt. Just det. Hur gjorde ni andra, om vi börjar med Christian först? För det är ett råd jag hade skrivit som förslag, att man bör jobba på det sättet. Och det, för min del har det framförallt att göra med om man tröttnar mitt i, så har man något att skicka in helt enkelt. Men hur jobbade du på det sättet, Christian? Det fanns nog ett spel som man hade kunnat skicka in ganska tidigt skede, men det var ju väldigt opolerat. Det var ju buggar med plattformar som spanar på fel ställen, och i början så tror jag inte, det tog ett ganska bra tag innan jag fick till den här med att lägga till plattformar, och sen efter ett tag så plockade man bort sådana som var långt utanför spelplanen, så att säga. Och det fanns inte heller riktigt något mål i spelet i början. Inga så här poängsystem eller någonting sånt alls. Så att det fanns väl någon mekanik med att man kunde hoppa på plattformar, men inte mycket mer än så. Så vet jag att i slutet så la jag ganska mycket tid på att få till det här partikelsystemet för fallande snö också. Men det var väl mer för att så här, man hade ett gäng timmar kvar i slutet. Men då var det i princip färdigt. Just det, tyckte jag snyggt. Både Snowblazer och Deer med flingorna. Jag har också ett partikelsystem som genererar dem. Jag skrev i Kotlin i en motor som heter Corgi. Och det var väldigt så här lång uppstartstid på mina snöflingor. Så det tar väldigt lång tid från att banan startar tills att den första snön syns. Men det passar på något sätt in också att det är lugnt och sen så kommer snön efter en stund. Therese, jobbade du på det sättet att ha något spelbart i slutet av varje dag? Eller hur såg det ut för din del? I förra spelsylten som jag var med, då gjorde jag så. Då var det spelbart i princip varje dag. Nu byggde jag bara ut och byggde ut. Jag hade så svårt att komma på ett riktigt slut. Så istället för att göra ett slut så byggde jag ut och byggde ut. Och det var egentligen det jag satt med allra längst. Jag hade en variant på ett slut där man istället skulle besegra något stort odjur i slutet. Och jag gjorde till och med grafiken för den och började programmera. Men jag kände att vid det laget var jag för trött för att få det att funka vid första buggen, så nej, jag gör ett enklare slut. Så jag hade kunnat posta det, men vid något tillfälle när man hade gått längre och längre så hade man bara gått rakt ut i tomma intet utan att gått ut ur grafiken och kunnat gå hur långt som helst utan att slut. Ja, vad tycker ni överlag om det tipset? För jag är egentligen i någon mening bara höftat det utan någon eftertanke på vad för konsekvenser det kan ha. Tycker ni att det är ett bra sätt att jobba på, eller är det något annat som ni tänkt mer på när ni suttit med sylten? Jag tycker väl att det är ett bra tips generellt just med spelutveckling, för jag tänker lite som Therese där, att kanske att det är första gången man utvecklat spel. Ja, men försök att liksom så här skala ner ganska mycket i början. När du känner att du kommer någonstans och du har någonting att bygga på, ja men bygg vidare. Men att du då kanske har någonting att utgå ifrån. Att så här, det här är ett koncept eller det här är någonting som
som funkar liksom. Jag tycker nog det är en bra idé. Jag tycker det är en bra idé överlag när det gäller hobbyprojekt, oavsett om det är spel eller om man gör några småskript för någonting. Men att man ser till att ha målet tydligt framför sig, att man gör det minsta möjliga för att lösa det. För annars blir det lätt det här att ett halvskapat som inte är färdigt, oavsett om det är ett spel eller om det är någon webbplats eller någonting. Det är så lätt att man så här har mängder av uppstartade projekt som aldrig blir klara. Så länge man har den approachen att det ska vara körbart eller spelbart, då är det i alla fall till viss del klart. Det är så att det går att köra, går att använda. Det tycker jag är viktigt. Ja, jag tänker att då kan man också, det är lätt annars att kanske snöa in på en detalj för tidigt och så lägger man alldeles för mycket tid på den detaljen. Vilket gör att man inte hinner att kanske knyta ihop säcken på ett bra sätt. Så där, jag gillar idén, även om inte jag gjorde det den här gången, att ha körbart i slutet av varje dag. För då kan man sen i slutet bestämma vilka detaljer man vill lägga tid på. Jag har aldrig någonsin i hela mitt liv snöat in på en detalj och inte blivit klar. Om det ändå vore så väl. Det är det jag drömmer om i alla fall. Är det något av de andra spelen ni skulle vilja säga någonting om? Ja, jag har ett som jag skulle vilja lyfta. Det är Vinterfiske. Det var ett fantastiskt spel. Så oerhört glad jag blev av att slå igång det. Och så enkelt och så tydligt. Och bara att man jättesnygg grafik. Och så sitter man bara vid pimpelhålet och försöker fiska upp fiskar. Det går verkligen att se hur glad den här karaktären som man är i spelet. Alltså hur mycket den karaktären tycker om att bo där den bor och göra det den gör. Jag tyckte det här också något finns under Aitik, eller det spelet. Jag var så nyfiken hela tiden att ta reda på vad som fanns där under Aitik. Så jag blev lite fast i det spelet. Trollbunden var tvungen att spela det. Sen när jag hade spelat det en gång och klarat ut det, så var jag tvungen att spela det igen. Jag hade lite obesvarade frågor där. Så jag tänkte, om jag spelar det igen, kanske jag får reda på någonting då. Just det. Ja, det spelet kände jag själv var så här, det här vill jag ju ha. Det var verkligen min typ av spel. Det hade jag velat ha till mobil eller något. Så här, korta sessioner, uppgraderingar, mining eller något skärmigt med överlag. Och väldigt nice stämning i spel. Det kittlar ju verkligen de här nerverna som man har. Det finns ju lite sådana spel som man har spelat tidigare. Och det är ju verkligen så här samma känsla, att man kommer ytterligare lite längre. Någon uppgradering till så kan du ta dig lite djupare, och det är ju jäkligt nice. Jag håller med. För mig så blir det så väldigt stressande när det är så pass kort tid som man har på sig. Det blir lite för jobbigt nästan att spela om det är så här, du måste hinna tillbaka, det är bara den här korta tiden kvar. Snabbare. Nu är det en av er som inte nämnt ett spel, men jag har tyvärr glömt bort vem det var. Vill du som inte nämnt ett spel nämna ett spel? Christian. men jag gillar också väldigt mycket just något sådant under Aitik. Det var ett riktigt trevligt spel. Men jag tyckte också att det flottan spelet var nice. Förutom att det började gå snett för mig ganska fort. Och då blev jag så här rätt frustrerad över att, men vad tusan. Men det kändes också som ett spel som gick ganska så snabbt och smidigt att komma in i. Men ett visst frustrationsmoment. Men det är väl kanske något som triggar en till att försöka mer och försöka göra det bättre kanske. Jag skrev det som note. Svårt utropstecken. Men jag gillade mekaniken att man kunde hoppa upp på stockarna och så. De var både irriterande men också ett hjälpmedel. Den första gången jag spelade det så missade jag att man hade de här bomberna och tre bomber att kasta ut. Jag märkte dem sen. De hjälpte till ganska mycket när det väl stockade ihop sig. Just det. Jag fick för mig att jag tyckte att det var rätt så mäckigt att sikta rätt med dem. Men det kanske bara var jag som är en gass. Jag tyckte att det var ganska svårt och mäckigt att kunna flotta timret. Men det var ju snyggt gjort med hur de... Ja, men fysiken i timret, det kändes nästan som att man var flottare på det sättet att det stockade upp sig, som man ser på de här gamla bilderna från flottarna. Jag gillar också den baren där uppe, brötometer, den hette så. Ja, precis. Det var bra.
Ja, det kanske är värt att nämna för lyssnarna, kommer jag på, att spelet i den är så här top-down. Det kommer stockar längs med en flod uppifrån och ner. Men på vägen slår stockarna i till exempel stenar. Och istället för att ligga parallellt med floden så lägger de sig snett och sätter stopp för floden och alla följande stockar. Och då fylls en bråtometer på. Man vill alltså inte att stockarna ska stocka sig, så att säga. Jag tyckte att det var gött att det fanns någon härlig tyngd i dem. Det kändes som att det var liksom tunga pjäser. Ja, de var inte lätt att flytta på. Alltså just, det är inte som att man drag and droppar någonting, utan man fick verkligen slita i dem för att få loss dem. Ja, just det. Och dra i rätt ände och trillskas med dynamiter. Och lätt att ramla i vattnet när man håller på att dra så där hårt igen. Verkligen. <Ja. laughs> Jag tyckte hjälpljudet var alldeles för gulligt också. Just när man håller på att drunkna så lät det liksom... Det blev någon hemsk kontrast mellan att de inte kan andas men att de låter gulligt. Jag skulle vilja fråga er... Om det är någon som lyssnar som är lite sugen på att gå med en spelsylt, eller game jam som det också kallas. Om ni har några tips på dels hur man hittar game jams när inte kodsnacks / spelskaparnas spelsylt pågår. Men också hur man kan förbereda sig eller tvärtom försöka sänka förväntningarna. Hur man kommer igång. Jag skulle säga i kodsnack så har vi en kanal som heter Spelsylt. Och där tipsar vi, eller många tipsar, om det kommer upp andra game jams som någon är med i. Så där kan man få lite, se om någonting dyker upp. Och sen tror jag bara sänka kraven så mycket som man kan. Det finns ju till exempel gratis grafik att använda, det finns gratis musik. Om det är just spelet man får ihop så är det kanske inte grafiken och musiken man behöver sitta mycket med i första hand. Och göra jättelitet spel. Så det inte blir för stort och övermäktigt. Det kan ju vara bra då också att börja med tutorials för någon av de här stora, Godot eller Unity. Alltså det finns ju väldigt bra paketerade där, att utgå från en sån och sen göra om den när man väl är klar med den. Om man gör någon roguelike tutorial och sen så lägger man till sina egna element i den, det är också en väldigt bra början om man är helt ny för spelutveckling. Jag skulle vilja slå ett slag för att försöka ha något slags hum om idéer färdigt innan game jammen, för det vet jag, första jammen som jag var med i, där var det väl lite att man så här famlade fram i sista sekund, så kom på att shit, jag gör någonting så här. Man blev kanske lite stressad av det, och hade man istället haft någon idé redan färdig innan, eller haft något mer hum om vad man ville göra innan, så tror jag att det är lättare att komma på dels kanske designmässigt och vad det finns för mål i spelet, hur spelmekaniken ska se ut och så vidare. Så att ha någon form av hum kan ju vara bra. Ja, mycket bra tips. Jag har som slå ett slag för de här spelsyltarna som är lite längre. Det är väldigt, väldigt skönt att kunna lägga lite tid per dag utspritt över längre tid än att cruncha en helg. Just det. Jag har inte varit med i andra game jams på rätt länge nu, men finns det många andra game jams som är över längre tid? Det var ju ett precis game off som i princip började, jag tror det var hela december, då har man en månad på sig. Just det, man kan väl hitta game jams på Itch också, offentliga game jams i alla fall. Jag tror de har någon slags kalenderfunktion där man ser att här startar game jammet och här slutar det. Just det. Jag klickar in där nu och då ser man ju faktiskt att det finns ju hur mycket som helst. Det är kanske extra mycket nu under december och ledighetsperioder antar jag. Men det känns som att det finns verkligen att verkligen välja och vraka här. Ja, nice. Ja, jag börjar känna att vi kan runda av. Har ni någonting mer ni vill tillägga? Tack för att du håller i den här spelsylten. Det är väldigt roligt att vara med. Ja, verkligen. Ja, tack så jättemycket och tack för att ni vill vara med. Det är väldigt kul att se allas bidrag. Och jag har flera som sagt att jag har inte gjort ett spel innan detta, men nu har jag kommit igång. Det känns verkligen jätteroligt tycker jag. Att folk vågar göra spel. Jag tycker det är skitkul verkligen med sådana här koncept också, ta lite längre tid på sig, för att jag tror att det är många som sitter kanske som utvecklare eller har andra yrken och tänker att shit vad kul det hade varit att prova på att göra ett spel, men att man just kanske inte har tiden och
pussla in i så här vardagslivet. Så att just 2 veckor, någon timme om dagen, det är ju klockrent. Och tröskeln är så pass låg också. Det är inte 2 veckor att man ska leverera en fullfärdigt spel som man kan börja sälja, utan det, men det ska vara någonting på 2 veckor. Det tyckte jag var väldigt skönt också, att det var inte någon hög tröskel för att kunna vara med. Ja, vad kul. Jag planerar att hålla i fler. Det känns som de är väldigt givande. Då tänkte jag avsluta med att fråga, om man vill kontakta er, hur går man tillväga då? Om någon till exempel vill komma igång med Game Jams. Jag finns på Slack i Kodsnacks kanal och i Spelsyltens kanal, där jag heter Trito. Jag finns på Kodsnacks Slack som Tradfursten eller på Twitter som Tradfursten. Om man vill kontakta mig så kan man skriva till Burro på Podsnacks Slack. Yes, och länkar till Kodsnacks Slack kommer såklart till show notes om man är nyfiken på det. Men ja, då får jag tacka för idag helt enkelt. Tack så jättemycket för att ni ville vara med, och tack för att ni var med i Spelsilten. Men tack själv.